Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Koka soppa på en spik. Där vi ska göra vår egen e-bok i PowerPoint. För att du kan göra nästan vad som helst i PowerPoint om du bara vet hur man gör. Så vi kommer göra en typ av deltagarmaterial, utbildningsmaterial, vad du nu vill kalla det. En e-bok. Det skulle också kunna vara någonting som du ger bort till dina kunder eller har som lockbete på din hemsida för att få folk att komma dit eller vad det nu kan tänkas vara för någonting. Någonting du skickar ut med ditt nyhetsbrev, vad vet jag. Hur som helst så ska vi göra en e-bok. Och för att jag tycker så mycket om er så har jag gjort en länk till en e-boksmall i PowerPoint som jag har lagt på min blogg. Så lite lockbete för att komma till min hemsida. Det var inte min hemsida, jag har en separat hemsida. Den kan ni också gå in på. Hur som helst, jag har lagt en länk till det blogginlägget nere i informationen för den här videon. Så klicka på det så kommer ni till det blogginlägget och därifrån finns det en nedladdningslänk för den här e-boksmallen i PowerPoint. Är ni redo? Då gör vi en bok. Vi börjar med en tom PowerPoint-presentation. Och utöver det här så har jag varit inne på colors.co och skapat mig en palett. Och det gör bara att jag väldigt snabbt när jag vill ha mina färger kan kopiera häxkoden härifrån och få den färg som jag vill ha. Och det kommer ge mig lite mer kontroll över mitt varumärke eller vad vi ska kalla det. Då är det viktigt att börja med att säga jag kommer alltså göra en mall. Om man inte vill göra en mall så kan man naturligtvis bara byta den här storleken. Och sen kan man hålla på och klistra och klippa och greja. Orsaken till att jag väljer att göra en mall är ju för att jag tänker att jag kommer kunna använda den till att göra fler e-böcker i framtiden. Så för att ändra här så går vi till visa. Och när vi har kommit till visa så ser vi att vi har något som heter bildbakgrund. Och det är härifrån vi kan ändra våran mall. Så vi går hit till bildbakgrund. Då ser vi att det här är ju alla val vi brukar ha när vi kan välja slide. Så det är här vi ska ändra. Jag börjar med att gå till bildstorlek och välja anpassad bildstorlek. Och för att göra det här lätt att skriva ut så kommer jag välja A4. Det finns andra bokformat som kanske är lämpligare om du tänker att den ska läsas bara på plattor och så vidare. Men nu väljer vi A4. Så väljer vi stående. Och sen garantera passform. Och då ser vi här att vi har fått rätt höjd och bredd på våran presentation. Och då är det första jag tänker att gå in och ändra här. För det här är master-sliden kan vi väl kanske säga. För hela våran mall. Så här, ni ser ni skulle fortfarande kunna gå in och välja teman och greja. Men vi ska ändra allting själva. Så vi börjar med rubriken. Går till start precis som när vi byter typsnitt vanligtvis. Jag tänker välja Arial Black. Och sen tänker jag välja Arial Nova som min brödtext. Sådär. Sen så ser jag ingen anledning till att det ska vara en punktlista när vi gör böcker, så det tar vi bort. Och så drar vi ner den till den storleken som vi vill att vår standardtext ska vara. I mitt fall så kommer det vara 12. Och det vi ser nu när vi tittar ner här, det är att alla rubriker, ser ni, har rätt typsnitt och all text har nu rätt typsnitt. Så det ändrades för hela. Sen har vi den här datumtexten här. Om jag tar bort den på min master så försvinner den inte från resten. Vilket är frustrerande, men jag kommer lösa det genom att ta bort den manuellt. Och orsaken till att jag tar bort dem här är för att annars, jag kan naturligtvis ta bort dem sen när jag håller på och skriver. Men det är bättre att göra det nu så dyker de inte ens upp i mallen. Om du skulle vilja ha datum här längst ner som anpassar sig efter varje gång du går in här och ändrar så kan du naturligtvis ha det. Det är ju en typ av versionshantering. Så kommer vi längst ner här, då ser vi att vi har en liggande. Den tänker jag bara ta bort för den vill inte jag ha. Och inte den här heller för ni ser att den har texten längs sidan. Så jag tar bort dem, de sidorna är inte aktuella. Resten av sidorna däremot är aktuella. Och då går vi till, så den här ska vi inte ändra genom mer, vår master, utan den är nu klar. Om vi inte nu vill ha en logga eller någonting som ligger uppe i något hörn här. Men ni ser om jag lägger på en bild på den här första så kommer den bilden finnas med på alla bilder. Så det här kan vara ett sätt att få liksom en genomgående logga eller liknande. Men det vill vi inte ha. Utan jag går till min första rubrikbild och det här är min huvudrubrik. Alltså egentligen framsidan på min bok.
Så det jag kommer göra nu är att jag tänker gå till infoga, former. Jag kommer välja en rektangel. Så kommer jag bara göra en ruta som är lika stor som min sida. Jag kommer gå till kontur, väljer ingen. Figurfyllning, väljer fler fyllningsfärger. Så går jag ner hit och klistrar in min häxkod från min pdf. Och då har jag här min varumärkesfärg. Sen så markerar jag den här och lägger placera längst bak. Och då ser vi att den här ligger lite snällt bakom. Och nu är den min bakgrundsfärg. Det som är superviktigt att ha koll på här, det är att nu så kan jag ju ändra den här. Men så fort jag går till stäng och börjar jobba vanligt så är den här färgen huggen i sten. Jag kanske vill skoja till det här lite mer, så jag går tillbaka till infoga. Min gamla hederliga rektangel. Så kanske jag väljer att jag vill ha en ruta. Ingen kontur. Men jag vill ha en annan figurfyllning, så jag väljer min andra varumärkesfärg. Då flyttar jag den dit jag vill ha den. Sen kanske jag vill ha en till, så jag kopierar den. Lägger den lite längre ner. Och gör den lite bredare. Så där kanske jag tänker att en generell framsida ska se ut. Men jag har ju flera färger och varianter, så jag kopierar hela den här. Och sen gör jag bara tvärtom. Så jag går hit till formformat. Och så väljer jag den ljusa blåa som fyllning till de små och den mörka blåa till den bakersta. Och då går jag också in här och byter färg. Och det gör jag under start och färg, precis som när jag redigerar i ett vanligt dokument. Så, då har jag gjort 2 varianter för en framsida. Nu har jag gjort mina huvudrubriker. Säg att jag skulle vilja göra någonting med mina underrubriker också. Då kan jag ju gå hit, markera den här rutan, välja kopiera, gå hit, kopiera in den, placera längst bak. Och så kan jag gå hit igen och så kan jag byta till vit text så att jag får rätt kontrast. Och sen om jag vill så skulle jag kunna säga att jag vill att den här ska vara centrerad. Jag kanske vill att den ska vara i mitten. Och sen kanske jag vill att den också ska sticka ut på något sätt. Så då kanske jag går hit i former. Samma gamla rektangel. Så lägger jag bara den där. Så. Det där kanske jag tycker är bra. Gör jag inte det så kan jag göra den bredare eller längre eller ändra avstånd eller vad jag vill göra. Sen gör jag samma sak här, så jag kopierar hela den bilden, klistrar in den och bara byter så jag får tvärtom färgerna. Så att jag har lite fler alternativ. Och den enda fördelen med det här, det är ju att när du går in och gör din bok eller när du gör nästa bok så behöver den inte se exakt likadan ut. Nu kan jag dessutom kanske skoja till det genom att lägga dem här istället. Så att de är ytterligare lite annorlunda. När det gäller mina sidor i övrigt så kanske jag också vill ha någon liten färgglad grej som indikerar att det här är min mall som kopplar till mitt varumärke. Går tillbaka till former, väljer min rektangel. Så kanske jag väljer att ha en rektangel här. Och sen kanske jag väljer att lägga min rubriktext kopplat till den. Kanske går till start, justera text, överkant så att de här kommer ligga kant i kant. Där ser ut som att de kommer göra det. Så kan jag dra upp den här lite. Sen kanske jag vill ha en till sån här. Fast här nere. Och den kanske jag vill ha i den andra blåa färgen. Och nu har jag ju fler varumärkesfärger här som jag skulle kunna laborera med. Men jag tänker faktiskt inte göra det. Utan jag tänker nöja mig med de här. För att det här nu ska bli konsekvent så kommer jag kopiera båda två. Ctrl+C. Så kommer jag gå till alla andra sidor som är vita så här. Och bara klistra in dem. För att jag kommer börja kopiera och greja här sen. Och då är det bra att ha några sidor som att alla de redan har dem. Sen kan jag också bestämma, här har jag en helt vit sida. Den kan jag kopiera och på den ena så kan jag faktiskt ta bort de här. Så att jag har en helt blank sida. Då går vi tillbaka till den här som är starten på ett nytt avsnitt om vi vill ha vår text i helsida. Även här tänker jag gå in och ta bort punktlistan för jag förstår inte vad den ska in i en bok och göra. Sen kommer jag kopiera den och kommer jag ta bort den här. Och det är bara för att alla sidor i våran bok ska ju inte ha en rubrik. Utan i många fall så är det bara fortsättning på texten som vi skrev. Vi skulle också kunna kopiera den och sen göra någon till grej med den. Så vi kanske vill ha en variant. Ta bort den här helt. Kopierar.
kopiera den här rutan istället. Justera ner den för att göra en liten citatbox. I den här citatboxen så kanske vi går till start, centrera, mitten, kursiv. Och så jag skriver bara citat här. Och sen kanske vi vill ha den lite större. Då har vi vår lilla citatruta där. Och så har jag lämnat en liten hörna här där man kan lägga en bild eller någonting. Så här kan ni hålla på så att ni har ett antal sådana här sidor. Men egentligen räcker de här 2. Sen går vi ner. Det här är då varianten för dig som vill skriva din bok i 2 kolumner. Och jag tänker då börja med att återigen säga att jag vill ha den här i överkant. Kommer minska ner den lite. Kommer dra upp de här. Och sen kommer jag ta bort punktlistorna. Sen kommer jag kopiera den. Och så gör jag samma sak här. Ta bort rubriken bara. Och samma här, om jag vill då, så kan jag göra varianter av den här sidan. Den här som har en slags underrubrik, den tänker jag faktiskt ta bort. Jag tror inte jag behöver den. Sen har jag den här. Här går jag bara in och justerar texten så att jag har det som jag vill ha det. Kanske gör den lite mindre. Min tomma behöver jag inte göra någonting med. Och sen har vi de här 2. Och man kan fundera på vad de här är bra för. Du behöver kanske inte ha kvar dem. Men de kan vara lite kul att ha. Ta bort den här. Den hade inte gått ner i 12 av sig själv av någon anledning. Så det ändrar vi. Dra ner den här ett snäpp också. Så kanske vi gör så att vi drar ner den hit. Så drar vi ut den. Så där. Så byter vi plats på alltihopa. Vi drar upp dem hit. Så lägger vi den här lilla rubrik och grejen här nere istället. Gör de här längre. Kanske vill ha den i mitten och i mitten. Så. Och sen så väljer vi kanske att ta bort den här för att den är nästan likadan. Och det som är viktigt att förstå när vi gör en sån här mall är att de kommer inte gå att rubba. Det spelar ingen roll vad vi gör, de kommer ligga kvar. Men de här rutorna kommer vi fortfarande kunna flytta runt och minska och byta storlek på. Precis som vi är vana vid i PowerPoint. Nu har vi egentligen gjort hela vår mall. Så då kan vi gå till visa igen och så kan vi bara välja normal. Och nu ser vi att vi har vår mall. Så då kan jag gå in här och jag kan lägga in vad jag nu vill att min bok ska heta. Jag kanske vill byta layout till den mörkare. Så kanske jag vill att den ska heta Linneas bokmall. Gör med den vad du vill. Sen går jag in och väljer en ny. Då kanske jag vill ha en innehållsförteckning. Och sen kanske jag vill ändra de här. Och som sagt, de här har jag kontroll över så de kan jag fortfarande ändra. Men de här, ser ni, de går inte att rubba. Så jag kanske väljer att skriva lätt. De här kanske jag vill ha större. Kan jag bara gå in och göra dem större, inget konstigt med det. Sen kanske jag vill ha en avsnittsrubrik så då går jag in och väljer den här. Jag har fått den där. Den heter kapitel 1. Här börjar boken på riktigt. Och sen så lägger jag till en ny bild. Då bestämmer jag här, vill jag ha en 2-kolumnsbok eller en 1-kolumnsbok? Jag kanske vill ha en 1-kolumnsbok. Så då lägger jag till min sida här. Och sen så tar jag då min tomma som bara är text. Och så gör jag så många sådana här som jag behöver. Innan det är dags för nästa kapitel som jag kanske vill ska vara den här. Och som ni ser nu så har jag då möjligheten att använda de här för att göra min bok på olika sätt. Och jag kan då fortsätta, jag kan infoga den här tomma till exempel. Och där kan jag kanske lägga bara en stor bild. Om jag vill ha, nu ser det kommer den här designidéer upp. Den kan man både ha och mista, men där är den. Så jag sa att de här inte går att ta bort. Men det du kan göra faktiskt är att täcka över dem. Så vi kan ta den här bilden här. Placera längst bak. Ser ni? Och då så kommer vi faktiskt att ha täckt över den här.
Så vill vi inte ha dem, så teoretiskt sett så kan vi bara lägga en vit ruta över eller vad vi nu känner för. Och sen har vi då våran sån här och då kanske vi vill flytta ner den för att vi har vår bild här uppe. Och vi har precis som vanligt med våra bilder så kan vi beskära dem. Och göra allt möjligt kul för att få det att bli som vi vill ha det. En skum grej med, eller inte en skum grej egentligen, men ni ser den här bilden kan ju vara massa olika grejer. Så att om jag drar in en bild nu så försvinner min textruta. Sättet att slippa det här är att skriva vilken bokstav som helst i textrutan och sen dra in bilden. Då har du fortfarande din bild men din textruta är kvar. Och sen kan du bara anpassa din textruta efter din bild. Det enda som saknas nu är själva innehållet och jag kommer lägga upp den här mallen så ni kan ladda ner den från det blogginlägget som det här hänger ihop med. Och ni får jättegärna använda den, ni kan gå in här i visa och bildbakgrund och så kan ni ändra allting, ni kan byta till era färger, ni kan göra exakt vad som helst egentligen. Eller så börjar ni bara från en tom PowerPoint och kör på. Det är helt upp till er. När vi är nöjda med vår e-bok så vill vi publicera den till pdf. Och det gör vi så här. Vi kopplar arkiv. Ni ser att jag har 2 alternativ. Spara en kopia eller spara som Adobe pdf. Har du inte det alternativet går du till spara en kopia. Döper. Och väljer att du vill publicera som pdf. Och väljer var den ska ligga och sen trycker du spara. Och då ser ni här att i pdf så har jag nu min e-bok och jag kan ladda upp den eller dela den som jag känner för. Så det var en e-bok i PowerPoint. Du får jättegärna berätta för mig i kommentarerna vad du tyckte om det här. Tänker du testa att göra en e-bok i PowerPoint? Använder du PowerPoint eller använder du något annat presentationsverktyg? Är det något annat verktyg du skulle vilja att jag visar hur man gör någonting i? Lämna det nere i kommentarerna så kommer jag svara dig och eventuellt så kommer det också bli en framtida video. Och gå jättegärna som sagt och kolla i min blogg, där finns länken till mallen så att ni inte behöver göra allt det här själva utan ni kan gå in och bara justera utifrån hur ni vill ha det, men ni slipper lite av grovgöra. Om ni har tittat så här långt, jag undrar alltid om det är någon som tittar så här långt typ utöver min mamma. Så om ni har tittat så här långt, kan ni inte bara typ skriva random lila blomma? Skriv lila blomma i kommentarerna så att jag vet att ni har tittat till slutet.